Tjena gänget, välkommen tillbaka till en ny vlogg. Vlogg nummer 7. Denna vloggen kommer vara lite julspecial kan man säga. Jag har filmat lite från de dagarna som har varit. Idag är det annan dag jul. Den här vloggen kommer förhoppningsvis upp imorgon. Och sen så kommer det en till vlogg strax efter nyår med lite nyårsfirande. Men den här vloggen kommer vara lite ifrån en julmarknad vi var på tidigare i veckan. Och sen lite juleprepp innan dagen innan julafton och sen såklart julfirandet vi hade hos oss. Vi hade några kollegor och kompisar över som vi firade med. Hade lite julbord, lite svenskt / portugisiskt julbord kan jag väl säga. Det var jättegott, jättetrevligt. Mycket julgodis, julmat, lite julklappslek, allt sånt man behöver. Så jag tänker vi börjar kolla på julmarknaden som var här förra veckan. Och sen tar vi det som det kommer därefter. Tja! Här har vi massa mat ju. Rockin' around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, let's go balls with bottles of party. Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Nej. Ja, det är international. Det är måndag den 23, dagen innan julafton. Vi är på väg till Continente för att köpa lite julmat, förbereda inför imorgon. Och sen blir det nog hem och laga lite julmat inför imorgon. Vi ska ha en stor julfest med mat och galej. Ja, så folk kommer klockan 1, eller efter 1, imorgon där. Och sen blir det julbord för hela slanten. Vi ska försöka fixa så svenskt julbord som möjligt. Så ni kan väl få följa med lite på shoppingen på Kontinenten, lite julmat. Nu filmar vi nu. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing
and blowing a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. To go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime, jingle bell chime. Dancing and prancing. Go gliding in the one horse lane. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock. Yeah. Ska vi kanske ha en till paus? Ja, ja. Ingenting. Wow, Moa, wow. Mm, så gott. Nej. Åh, det är bra. Vilken då? Han är gud. Bakis-check. Nice. Ja, sådär. Jag vill egentligen bara säga tack för att ni kollat. Om ni tyckte att julvideon var bra och vill se mer vloggar härifrån Lissabon, glöm inte att gilla klippet och prenumerera på kanalen. Det kommer en ny video snart, strax efter nyår. Jag tänkte filma lite vårt nyårsfirande. Jag vet inte riktigt vad vi har för planer än, men det visar sig. Ja, så det var väl det. Tack för att ni kollat. Ha det så bra. Ses vi snart igen.